alla kanske inte vet Net4Mobility. Vilka ni och vad gör ni? Net4Mobility, hörs det? Ja. Okay. Net4Mobility är Tele2s och Telenors gemensamma infrastrukturbolag för att bygga 4G och 2G också då i Sverige. Så att vi bygger, äger och driftar det nätet, men vi har inga som helst kontakt med slutkunder. Utan det är Tele2 och Telenor i konkurrens som gör det. Och varför behöver ni fiber? Ja, du menar att vi bygger ett mobilnät? Ja. Ja, det ska vara helt omöjligt att bygga ett 4G-nät utan att ha 15, kanske 20% fiber. Annars kan man inte få ihop det. Det är alldeles för höga hastigheter för det. Sen om vi ska ha någorlunda bra nät så måste du ha en 30-40% fiber för att få ihop det helt enkelt. Det är stor skillnad på 3G och 4G. Så ju mer fiber desto bättre mobilnät, eller? Ja, så kan man ju säga. Man skulle kunna vilja att det var 100% också, men det är nog lika stor chans som att vi delar på Skanovas nät från Telia. Okej. Och då är frågan, vad föredrar ni? Gräva själva eller hyra av någon? Ja, om jag fick välja skulle jag gräva alltihop själv. Jag har alltså ansvarig för det fasta nätet att komma fram till masterna då, men det är fullständigt omöjligt. Det är en kalkyl som inte går ihop. Så att, det är klart att vi får gräva på vissa ställen där det inte finns någon fiber att hyra. Men vår strategi är att hyra så mycket fiber som möjligt då, i konkurrens med vad det kostar att bygga på annat sätt. Då, alltså höghastighetsradiolänkar. Så att det är för dyrt, oftast är det för dyrt att gräva egen infrastruktur. Bättre business för er om ni kan hyra. I ett mobilnät så kan man inte, om man inte har någon annan verksamhet samtidigt då, men om det är ett rent mobilnät som vi är så kan man inte gräva fiber. Och samtidigt som vi måste ha fiber. Så att det är ju tacksamma för alla som gräver fiber i landet och helst om man gör det i konkurrens också. Och vad ställer ni för krav på den ni vill hyra fiber ifrån? Vad ska liksom den uppfylla? Förutom 24 timmars service så är det ju, som jag sa innan, det måste ju vara till rätt pris. Va? Det får inte vara så att, som det tyvärr finns i många fall, om vi tar stadsnät som sitter kanske långt ut och sitter och väntar på att det ska komma folk och beställa fiber. Så måste de då, direktiven är att man ska tjäna igen pengarna på den första som beställer. Och då hade vi ju lika gärna kunnat gräva själva och i det läget är vi ju inte. Så att, det krävs ju väldigt, om vi nu pratar stadsnät, så krävs det väldigt tydliga direktiv att ni ska utveckla hela området. Ni ska inte vänta på en kund, ni ska ta flera kunder i det området. Då har vi ju jättemycket pengar som kan användas för att utveckla infrastrukturen i kommunen. Annars så gynnar vi Ericsson eller någon annan och köper radiolänkar. Men varför vänder ni inte till Skanova och kör över hela landet? De finns ju över hela landet. Vi köper av alla som finns då. Det gör vi. Men finns det stadsnät också så blir det ett lägre pris. Och mer fiber i slutändan. Nu skickar jag över till Henrik, tänkte jag fortsätta med. Du kommer ju från MTG och är public affärsansvarig för detta. Vad gör MTG? Jag tror vi alla har lite olika bilder av vad MTG gör. Ja, rätt mycket får man nog säga. Trots att vi har funnits i mer än 25 år så är det många som fortfarande tänker på TV3, kanske på Viasat och sporträttigheter och film och underhållning. Men vi finns ju av verksamhet i närmare 40 länder. Stor nyhetskanal ledande i Östeuropa, Baltikum. Finns även i Afrika motsvarande. Så att det är ganska stort. Vi växer genom att etablera i nya länder. Vi investerar, som de var inne på, mer och mer i innehåll, rättigheter och egen produktion, vilket vi också har omfattande studieverksamhet till oss själva och till andra bolag. Och sen är ju naturligtvis hela den digitala utvecklingen via Play, MTGX och så vidare som kommer allt starkare. Och där, i det ljuset så är ju då hela den här diskussionen som vi har idag jätteviktig för oss. Vi har och gör stora framtidsinvesteringar i Sverige och Stockholm. Och det är ingen tillfällighet. Det finns en öppenhet för teknik. Det finns kunskap. Intressanta entreprenörer och innovatörer. Men det finns också en väldigt bra infrastruktur som är jätteviktig. Och därför har vi i olika sammanhang under det senaste året engagerat oss i den här diskussionen kring öppna nät och att det finns fler aktörer på marknaden. Så att det... Ja, för det är det jag är inne på egentligen. Varför bryr ni om vem som äger nätet? Räcker inte med att någon har en bra schysst uppkoppling till en hushåll? Vi har väl inte liksom
det har inte varit uppe så här på jämtikestyrelsen att vi har någon bestämd uppfattning om vem som ska äga näten. Jag tror att de här aspekterna som har berörts idag är rätt viktiga. Det behövs, behövs alla de här delarna. Det behövs fler aktörer, den här maktbalansen som jag var inne på. Det behövs ett gemensamt ansvar, om det är stat och kommun. Att tala om nätinfrastrukturen som ett allmännyttigt samhällsintresse. Och jag tror att i vissa fall så behövs det också en viss tillträdesreglering. Det här kan bli väldigt tekniskt, men det ser ju lite olika ut. Jag menar, vi tycker väl att det som det ser ut nu, och inte minst i Stockholm, fungerar ganska väl med kommuner och SKL. Kommunerna, fastighetsägare, har blivit mer medvetna när det gäller upphandling av kommunikationsoperatörer till exempel, om att ha konkurrens i näten och öppenhet. Men sen är det lite annorlunda på villamarknaden, där det kanske då i många fall bara finns en aktör. Och då är det viktigt att man har med alla de här perspektiven, tror jag. Men som innehållsleverantör i första hand, vad ser ni som största hoten eller hotet mot er affär i Sverige? Ja, men det är ju naturligtvis att vi måste ju kunna leverera till, och dessutom det är en ständigt ökande efterfrågan och det här med att titta på tv idag, det är ju både att titta på den traditionella och ha en andra skärm och interaktivitet och massa saker. Och då måste vi ju liksom ha tjänster till rimliga priser och av god kvalitet och leverans. Så att jag menar, och här är de öppna näten jätteviktiga. Får lämna över till Jon här. Jon Bahnhof, vd för Bahnhof, ni som har missat det och varit med. Ja, sen urminnes tider. Sen ja, det är väl någon gång i forntiden. Ja. På vilket sätt behöver ni fiber för er affär? Alltså, vi behöver fiber på en rad olika områden. Vi finns idag i 200 stadsnät runt om i Sverige. Och vårt eget stomnät, där går vi fram med svart fiber som vi hyr idag. I Stockholmsområdet går vi fram med Stokab framförallt, men även Skanova. Vi behöver kort sagt mycket fiber, vi behöver mycket passiv infrastruktur. Sen angör vi olika stadsnät där man då kommer in i aktiv plattform ibland också. Och spelar en roll vem som äger fibern? Ja, vad ska man säga? Att vara bredbandsoperatör, det är ju att vara kluven lite grann. Alltså jag tror att det är så här att för oss så har erfarenheten i att offentligt ägda nät, det finns en parameter som vi inte har pratat så mycket om men som är helt kritisk för oss, och det är långsiktighet. Jag var på EQTs missionsmöte på Stadsnätsföreningen i Karlstad där man då talade om att man hade en investeringshorisont på 5 år. Och det är klart att det går liksom inte, om vi skulle då koppla upp massa kunder och sen märka att då den bolaget säljs eller drivs på något annat sätt, att den här neutraliteten när man kan upphandla, det blir väldigt besvärligt. Och där tror jag att offentliga aktörer, det är lättare. Jag föredrar offentliga aktörer därför att där finns det en långsiktighet på det sättet som man inte har på den privata sidan. I alla fall inte de existerande strukturer som finns nu. Dessutom är det så att de enda reella privata aktörerna som finns, de sitter på två stolar. De talar med, vad ska jag säga, kluven tunga genom att de både levererar tjänster till slutkunder och de sitter på infrastrukturen. Och ibland är de också kommunikationsoperatörer. Så då har man hela den här vertikala rörelsen. Och det blir väldigt svårt för oss att komma in i de näten. Och det har ju då lärda forskare redan redovisat här, att det blir dyrare i sådana nät ofta. Och till dig, vad är liksom största hotet mot din affär? Alltså hotet är att det är väldigt fragmentariskt i olika nät och det är väldigt olika villkor i olika nät. Men det som vi inte vill råka ut för, det är förstås att någon som säljer nät själv också börjar konkurrera med oss med att sälja slutkundstjänster. Och vi också vill vi heller inte råka ut för att det finns en existerande infrastruktur som plötsligt säljs där man har byggt upp en affärsmodell. Sen försvinner den och tar någon annan över på oklara villkor. Utan vi behöver långsiktighet för att det ska fungera. Om man fick komma med ett önskemål, vad som vore riktigt bra, det vore om det fanns ett nationellt Stokab i meningen att det fanns en offentlig aktör där man kunde handla svartfiber, inte kapacitetstjänst utan svartfiber som man själv kunde tända upp. Och det finns ju sådant i statens ägo. Jag tycker man bör samla ihop det i en låda och erbjuda det till marknaden. Peter, vad är det för investeringshorisont ni har på när man bygger ett 3-4-nät, 4G-nät?
licensen är ju på 20 år drygt. Så ja, det är väl där vi ligger ungefär. Så det är bra om ni vet hur förhållandena ser ut 20 år framåt. Ja, kortsiktiga affärer är inte speciellt bra för oss. Och det, sen så, vi kan ju inte hyra fiber till rätt pris kortsiktigt. Man måste ju binda sig i långa avtal. Va? Då är det ju skönt om de finns kvar. Då man... Nu kommer det. Publiken, vad har ni frågor? Jag tänkte, ja, nu har vi Patrik. En fråga, varför nöjer man sig med svartfiber? Varför inte gå ner på kanalisation för? Det borde vara ännu bättre då om vi ser att det finns såna samhällsvinster att göra på ett svartfibernät. Kanske är ännu bättre om man har kanalisation som man kan erbjuda. Ja, det dyra är just kanalisationen då. Så om någon annan har gjort det så kan de lika gärna lägga fibern också. Jag vet inte om Jon har någon synpunkt på det? Alltså, vi driver ju en affärsmodell där vi angör det. Vi har ju slutkunder och vi vill komma fram på billigast möjliga sätt till dem på olika sätt. Och vi vill inte, ofta så finns det ju, jag vet att MTG är ofta ute och pratar om öppna nät och så. Då är det ofta så här att man har en modell där det finns en kommunikationsoperatör. Jag betraktar en del av den här öppenheten som kanske en slutenhet. Det finns en tendens där man liksom låser in folk i en stängd plattform där man kallar det öppen. Ja, vi kommer, alltså en svart fiber möjliggör den renaste åtkomsten. Då kan man välja och dimensionera. Vi behöver koppla ihop våra kunder med våra datahallar. Vi behöver kunna nå olika nät på olika sätt. Och då är svart fiber lösningen. Och man kan inte hålla på med kapacitetstjänster på det sättet. Och att vad heter det, blåsa fiber själv, det är en ren infrastrukturgrej som inte passar just oss. Men innan Camilla, jag kan börja släppa in att problemet är ju också att säga att kanalisation lägger man ju oftast ner ett fåtal. Medan man lägger fiber i en kanalisation så är oftast den fibern hundratals fiber, vilket räcker till betydligt fler, vilket ökar konkurrensen. Men jag ska säga. Camilla? Ja, då tänkte jag säga så här, att då är du välkommen att börja handla i Cesar. För i Cesar 2 så finns nämligen typ 105 stadsnät just nu inne och säljer svartfiber. Vi handlar gärna där, det är bara det att det är för dyrt. Ja, det, så kan man se det. Men det finns i alla fall, och det konkurrensutsätter det mot Skanova. Och det är i alla fall upp mot 180, tror jag, säljområden. Så att det finns att hämta i Cesar 2. Så att du är välkommen att handla svartfiber där och konkurrensutsätta dem. Ja, är det någon som har frågor till både Jonas och Marco så här, så ta det också. Så, finns ju här. Om man tittar nu framåt så att säga, vi har kommit på ett sätt väldigt långt, väldigt många användare hela den här dagen och hela de här dagarna visar ju på en väldigt ökad behov av trafik och liknande. Hur ser ni framöver? Vart är vi på väg och hur ska vi komma dit, tycker ni? Ja, du kan börja, du har mikrofonen där. Ja, okej. Okay. Det är ju lite jobbigt här, det är lite déjà vu-känsla. Det känns som att det här föredraget skulle man kunna ha pratat om för kanske rätt många år sedan. Och vi befinner oss fortfarande på en punkt. Jag tror att lösningen är att man måste samla ihop den här infrastrukturen och erbjuda det på ett mer tydligt sätt. Det måste finnas mera svart fiber. Jag vet ju att Trafikverket sitter på svart fiber och tjuvhåller på den. Slå ihop lite olika sådana där. Managera det på ett bättre sätt och skapa ett nationellt stokab. Det skulle lösa upp många knutar. Och det enda som håller emot det är de stora telejättarna som vill bromsa det därför att de hävdar att de blir konkurrensutsatta och då förstör man deras verksamhet. Men jag tror för samhället i stort så skulle man få en mycket mer blomstrande bredbandsutbyggnad på det sättet. Det skulle underlätta fantastiskt mycket. Peter, vad ser du framöver? Ja, om vi pratar typiskt om 20 största städerna i Sverige så är det inga problem. Det finns ju Stokab och liknande då, som utvecklar hela området och inte sitter och väntar på att en ska beställa en fiber och tjäna igen alla pengar på den. Det som är mer problem är väl kanske de yttre områdena nu när vi går från 20 till 90, eller 70 till 90% geografisk täckning. Då börjar vi röra oss i områden där det är inte så utvecklat. Och det är helt enkelt för små kommuner. Kommunerna behöver hjälp och de behöver hjälpa varandra. Så man måste luta sig mot en stark för att helt enkelt få till vettiga affärsförhållanden och möjlighet att bygga ut det hela. Ja. Gjorde faktiskt en intressant reflektion för mig själv då. Jag har en svarta eller röda listan, vad man kallar kommuner där det är problem. Det visade sig att den stämde exakt överens med, nu vet jag inte vilken tidning det var, där man sa kommuner där det är problem. Det hade ingenting med fiber att göra i den här tidningen då, utan det var väl framtidstro och lite sådana saker man tog upp där.
Vet du det? Henrik? Jag vill återkomma till det som vi talade om innan lite grann, att vi har ju väldigt bra och har haft väldigt bra förutsättningar i Sverige, men det är liksom, vi kan inte slå oss till ro med det, utan vi måste fortsätta både att bygga ut och att se till att det är konkurrens till slutkonsumenten. Och det är liksom där någonstans det avgörs, oavsett vilken vägen dit är. Och jag tror att jag håller helt med om det vi pratar om, som du pratar om, Jon, om vertikala monopol. Jag vet att min vän och kollega Björn Rosengren brukar prata om att om SAS ägde Arlanda så skulle det inte vara så bra för andra operatörer, så att säga. Så det är en ganska bra bild, tycker jag. Så att vi måste se till att vi skapar bästa möjliga förutsättningar för olika typer av innehållsleverantörer. För detta är faktiskt en väldigt viktig del av innovativ industri och nya jobb ytterst. Så att jag tycker att jag hoppas att vi fortsätter och att vi har som någon slags benchmark att vi ska vara världsledande. Och sen tror jag, jag minns att Anders och jag var med på någon diskussion som SKL hade för en tid sedan, och då vet jag att det var uppe en diskussion att också titta på det här nationella. Sen om man väljer en nationell stokab eller liknande, men att man minst nu har koll på vilka resurser man har. Den bild jag har från den diskussionen var ju att det är väldigt uppdelat mellan olika statliga aktörer idag, de samlade fiberresurserna. Ja, den utredningen gjorde ju Jonas här, som har full koll på detta. Och tyvärr så kan jag inte påstå att regeringen riktigt kanske gick i mål med den. Nu ska jag se. Åke och sen Camilla. Kort bara. Jon nämnde Trafikverket och Anders och jag pratade om Trafikverket i en paus här. De är säkert inte här och står till svars. Men i alla deras banvallar i hela Sverige ligger fantastiska kanalisationer. Och Anders hävdar att man inte att de förvägrar operatörer och andra att lägga fiber i de kanaliseringarna. Är det verkligen sant? Kan det vara så? Ta Camilla kanske, ja, eller... Nej, jag har en annan fråga. Ja. Okej, jag trodde du skulle underlätta att besvara det. Nej, men okej, men jag har varit och lyssnat på en sammanhangare på Trafikverket, och han meddelade mycket frankt att det fanns ingen svartfiber att hyra whatsoever. Och att det lät som att vi skulle titta på det där om 20 år ungefär eller någonting sånt. Så att jag förlitar mig på att det kommer inte hända ett dugg. Det enda som kan möjligen göra det är om man får någon politisk insikt att man måste pressa fram det här. Dock har jag inte vidare stor förtröstan på PTS heller, av olika skäl. Ja. Ja, men därför alltså, de är ju inte ens med på att hyra ut det de har och dra ny kanalisation eller dra fiber i den existerande kanalisationen. Det kommer inte hända i närtid. En liten replik till det där just nu, du sa. Får jag bara säga sak? För 14 år sedan så var jag med i ett stort projekt tillsammans med Polska järnvägen, där vi rullade ut just fiber i kanalisation och byggde ut till 23 städer. Och då fanns det både en statlig vilja och en kommersiell vilja att göra de här investeringarna. Så att det går att göra, och då byggde vi alltså en parallell struktur till Polska Televerket. Nu är det Camilla och sist är det Ulla, och sen så är det slut. Då har jag en fråga till här till panelen. Jag vet ju att Bahnhof är med i Telia Soneras kommunikationsoperatörsplattform. Ja, och jag skulle säga ni är väl med i Telenors också, Open Universe. Ja. Men de säger ju och allihopa att de har en konkurrens i sina kommunikationsoperatörsplattformar. Hur upplever ni den konkurrensen? Det är lögn och förbannad dick. En chimär kanske, eller? Nej, men så här. Man kan säga så här att grundhållningen är att de sitter på två stolar. De säljer Telia, alltså så här, vi verkar i de näten och det är så att det fungerar och sådär. Men det... Vi har låga priser, och det fina med att ha låga marginaler är att man är van vid en rutten affärsmodell. Det är att man har en uthållighet på något sätt. Så är det. Men det som är problemet med det här är att det fanns neutrala kommunikationsoperatörer. Jag tycker att kommunerna har varit dåliga på att ställa krav. De skulle ha ställt krav att ni kan inte både sälja grejer med ena handen och sen sköta om nätet. Det är klart att de gynnar sig själva på det sättet, och det blir besvärligt för alla som är i de näten, och det driver upp priserna och det försämrar tjänsterna.
Jag kan säga att det statsnäten i den senaste undersökningen som inte publicerade den, så är det väldigt många som inte ens nu funderar på att lägga ut sin kommunikationsoperatör med en extern operatör, utan vill behålla den själva. Så att det har skett en tanke genomgång här nu de sista tiden. Nu är sista frågan, Ulla. Det här seminariet började lite grann med ett mer europeiskt perspektiv, och det vore lite intressant att höra, eftersom det här, de här frågorna är ju på högkant just nu, inte minst inom EU. Jobbar ni på något sätt för just de här grundläggande perspektiven på EU-planet? För där behövs ju alla goda krafter för att det ska landa rätt. Ja, vill Henrik börja? Eller? Ja, vi har väl varit inne lite grann på en del av de här frågorna som vi hade den inledande genomgången, finns ju, är ju väldigt aktuella på EU-nivå, till exempel när det gäller nätneutralitet och hur man ser på innehållet. Men sen är det väl, i ärlighetens namn, när det gäller fast bredband och sådär, så är väl intresset ibland lite, man tittar lite frågande, därför att vi ligger väldigt bra framme och det skiljer sig åt. Så att man, den diskussionen är inte så levande, men naturligtvis för ett företag som är verksamt i flertal EU-länder så jobbar vi ju för att det ska finnas bra förutsättningar för att distribuera innehåll i hela EU, självklart. Då tänkte jag tacka dels panelen och alla talare. Tack för att ni kom hit och tack för att jag fick arrangera detta. Göra detta lite grann. Jag tänkte tacka de som har varit uppe och talat här med en bok som Anders Jonsson har skrivit, Stockholm, den uppkopplade staden, som spänner över 100 års historia och som visar på att Ericsson hade inte varit någonting utan en drivande entreprenör, Cederholm. Han är exempel på andra entreprenörer som Stenbeck och liknande för att ska utveckling. Så att vi kan prata till dödagar om infrastrukturen, utan de som hittar på någonting och gör något roligt av det så har vi ingen utveckling. Tack för att ni kom hit och ger upp nu till IT-ministern.